Vänta, du får vara tyst. Live jävlar! Hej allihopa, välkomna tillbaka till en helt ny live här på min kanal. Ska bara ta upp en sida här. Hej Filip Flöger, tja. 77 subs, ska vi nå 80 subs idag skulle det vara helt sjukt alltså. 80 subs, kom igen. Subscribe, kom igen då. Ja, okej, let's go. Vänta, kan vi inte värma upp lite kreativ, okej? Du, Konking. Ja, hej. Vi kör lite kreativ, vi värmer upp lite, okej? Någon chatte som vet någon bra musik. Jag behöver bara 3 subs till. Show Liverpool. Brush. Subba från er föräldrars och allas konto så når vi 80 subs idag. Skulle vara helt kungligt alla alltså. Ready då. Cooking. Bra. Okej, bra. Green or blue, show off your energy, flamingo. Kom igen då. Okej, du kommer snart. Okej, nice. Jag kommer få en längre, alltså jag kommer få min kusins skärm, alltså kung är han alltså. Tja. Stod in i min. Okej. Har du gjort en different eller? Har du gjort någon different? Nej. Kan du gifta mig? Vadå gifta dig? På Fortnite så gifta. Kan du? Eller okej, skit i det. Vi undrar. Jag tror nog att det var... Ja, exakt. Liverpool är fortfarande kvar. Jag antar att vi inte får döda här. Varför ser jag alltid pil över alla? Vart är alla shotguns så? Jag går runt utan vapen här. Vart är alla shotguns? Hallå. Har du bara en shotgun eller? Ett bugg. Det är så ibland att den bara spawnas en gång. Men om du vill ha den shotgunen du måste till. Jag kan ha en hög istället. Lovar du? Då kommer jag inte spawna dig med SMG, du tar digel istället, okej? Jo, du får ju bara inte. Nej men jag försöker digel lite också. Och bara om vi vill köra mer så vet vi att starta igen eller? Va? Vad sa du? När du startar sen, ja. Okej, ska vi börja fightas nu? 1, 2, 3.
Det här är första bilden som jag gör på Jaldan idag. Jag också. Det här är ens första gången jag tror att jag rör mig till en kodiskt idag. Hur kan alla vara så bra på att bygga sådana snabbt, eller hur? Det som stör mig skitmycket nu att tiden inte är, det helt. Klarar inte helt. Alltså det är inte hela tiden, alltså man kör hela tiden. Att det var 16 minuter eller 20 minuter. Jag vet. Oh. Nu då, är det ner? Kom in då! Vad väntar du på? Jag låg. Jag visste det! Jag visste det! Låt mig ta en SMG, okej? Jag kan inte spela med digel alltså. Ja, din älskling. Stoppa flayan, han är inte så pass med. Okej, ska vi börja igen då? 1, 2, 3. Det börjar bygga innan så. Men jag antagligen det filar nu. Börja faktiskt. Jag börjar faktiskt när jag sa 3. Okej, förlåt. Jag är jättelåg. Alltså om jag tar dig med... Jag har 19 hopp. Okej. Oh shit, jag fastnade i Discord. Oh. Nej, fan.
Jag hade 15 HP nu. Hur har du det? 15 HP? Hur? Du hade 19 för när du är 15. Men jag sa inte, jag hade 19 innan, men nu har jag 15. Hur? Taggar mig väl. Jag kan inte tagga det. Jag taggar det var. Nej! Om du hade träffat den där alltså, då skulle det vara clean alltså, eller? Ja. Oj, pil över det. Vad är du? Hur var det där helt uppenbart 44? Jag vet inte. Psych. Ah, snyggt. Vänta. Är du fortfarande med i klanen, eller hur? Ja. Jag lurade Kiss och min kompis alltså idag. Jag bara, alla som är med i min klan har Renegade Raider och Recon Expert. Han bara, really? Och så bara, sa jag vet det, något Gmail och password, så jag vet det, bara hittade på typ M4 och massa bokstäver och sånt. Jag hittade på det och LOL, Gmail och sånt, you know. Och så vet du, så jag har allas password här på en lapp. Allas password och Gmail och sånt. Så jag kan bara logga in på dem så kan jag liva klar. Han trodde på det. Sen så jag skojade. Han blev så glad för han bara trodde att han hade fått mitt accountskod och så bara, jag ska logga in på det, spela på det för att det var så bra skills och sånt. Okej, men tack. Ja. Jag är live på YouTube och jag kör subs. Kong behöver inte subba för att han, jag vet det. Du kan ju inte väl inte subba, eller hur? Nej, det går inte. Vad sa du? Jag kan. Det går inte, vet inte varför. Vad sa du? Det går inte, vet inte varför. Va? Det går inte för mig. Okej, men alltså, du är min klan så till chill. Men Isak, om du ska vara med, då måste du subba på mig. Okej. Vad heter du? Du kan väl säga till honom vad jag heter. Och kan du snälla fixa din mick? Vems min? Ja, din. Det är fett jobbigt när du flåsar. Ska du sitta där?
sluta flåsa. Vad kör ni? Vi kör bättre. Men vad kör ni på något? Fortnite Creative. Men var det en hinderboll eller vad? En. Creative. Jag ser konken. Det är på en hinderbana. Inte konking, den är någon. Ja. Det var någon som joinade som hette typ Stockholms Lejon. Han är ju någonting i Stockholm. Det spricker om han tog. Stockholms Lejon. Fan, jag gick på den nu igen. Ah! La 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 la. Nej! Jag var rädd. Vänta, vem är bäst av er två? Båda är lika bra. Hej Kör båda två. Ja. Oh shoot. Jag hatar dig. Konking, varför har du två snipers? Jag vet inte. Jag kunde inte bygga den. Mamma. Mamma. Hur många kills har du? Jag. 3 Mm. har du. Jag 4. Jag lovar. Tjena Edvin. Alltså jag streamar ju. Vänta, vad kör han där Stockholms? Lejon eller vad heter det? Stockholm är ju oss. Alltså vad är du? Jag vet vad han är. Jag leder så jag kommer bara trickshotta. Han är Hur borta. mycket leder? Hur mycket leder du med ens, Konking? 1. Han var fega. Han var fega.
Jävlar vad det laggar oss. KBB. Någonting. Jag vet inte varför det laggar sönder. Det är säkert någonting på andra sidan. Vilka server är du på? Ja, i Europa. Det har jag också. Jag på Europa. Någon har joinat oss som heter Nidortarsson. Eller vad fan han heter. Igen kommer vi sluta kampa nu. Kampa hela tiden. Oh my god. Oj. Alla kan inte ändra gamet. Vet du det? Jag vet! Kolla! Där. 80 sub snart! Ni kanske inte såg det. Snart är vi 80 sub. Så om jag kör med shotgun kommer jag hit. Vänta, livestreamar du nu? Fuck it. Tack för att jag fick komma hit. Hur länge har du hållit på med YouTube? Ja, Mm. ett år kanske snart. Ja, jag vet inte. 3 år. Jävlar vad det laggar hos dig. Hugo, har du något konto på YouTube? Det tar ju aldrig slut. För jag försöker trickshotta honom. Han är bara tråkig, han bara sitter. Han vill bara vinna. Det blir lika. Eller vi kör skåd. Du tror att du är brorsan, du är inte farlig. She say, do you love me? Apparently, okej, vi är inne på streamen. Just det, jag kan kolla upp det själv här. Vänta, jag tyckte att jag såg dig. Va? Jag har sett dig någonstans, alltså. Du bryr sig alltså, du är kung tror jag på YouTube för att du gör hur många
var det som joinade precis när jag kollade chatten? Ja, det kan vi alltså, Brush. Vi kan göra det. Vi kan göra det. Sätt på skål. Okej, jag gjorde det nyss. Du får subba på mig nu. Här har vi beviset om han subbar. Den här kommer gå upp till 78 om han subbar. Elvin, varför tog du bort det där meddelandet? Vad sa du? Tryck på skål. Okej, men det kommer komma upp här om du... Oh shit. Men du får adda mig. Du får gå in på YouTube först då. Och eller Isak, eller vad det nu heter. Du andra. Jag heter Isak. Ja, Isak. Kan du gå in och subba för mig då om du ska vara med? Vad sa du det hette? Har du inte sagt ens? Ja, jag skriver i chatten vad jag heter. Okej. Ja, du har inte subbat den på mig alltså. Du måste subba på mig först också då. Jag subbar på dig, men det är C. Du subbar inte på mig alltså. Hur ser din bild ut? Elite Angel. Okej. Ja, jag har hittat den. Okej, subba på då. Det kommer komma upp 79 om du subbar där. Först kommer det komma upp 78. Stäng av ljudet! Jag subbar på dig. Stäng av ljudet! Det inte på mig. Stäng av! Stäng av! Så. Fan. Hur många tittare har du? Nu har jag 4 står det. Hos mig så står det att jag har 3. Okej, då kanske jag har 3. Alltså jag subbar på dig nu, CC. Bara subscriba. Avprenumerera. Så. Jag avprenumererar på dig, CC. För du vill inte prenumerera på mig. Kan du subba då? Jag kan inte. Varför inte? Det har hänt samma sak som med mig med Konking. Jag kan inte köra med fler såna. Det räcker med en. Varför är det så många subs? Det är inte coolt. Jag vill bli fan på YouTube. Jag kan. Ska fråga min kompis om han vill spela. Ta den här och börja springa. Och just det, ni YouTube har inte sett vilka skins jag har fått. Den här, skitful. Okej, skit i den. Men så har jag fått Moki måste... Jag har fått en ny tröja. Inte än. Alltså kan någon vara med eller kan någon bara komma in och vara med? För att jag behöver göra challenges. Alltså är det fortfarande kvar, vet du? Vad heter du, Elvin? Ta den här och börja springa. En stad som är farlig.
Aha, börja. Spring. Vänta, vad fan är det här? Det här kan inte vara. Nej. Gold Trooper! Gold Trooper! Gold Trooper! Gold Trooper! Hey, hello Gold Trooper! Hello! I'm here from... Oh shit, vad flaggar det lite? Don't feel wind då.
ser ingen. Okej, de är flera, de är flera. De är flera pers. Det är bäst att göra dem ut härifrån. Vart kom de ifrån, eller? Så vart kom de ifrån? Ja, jag trodde att de kom därifrån eller därifrån. Ser folk där framme? Är det bara en eller? Jag tror att det är flera. Så. Jag hör folk skjuta nära. Jag vet att det kommer komma från mig. Jag kommer gå och sätta mig i en busche. Nej, jag visste det. Vart är han ifrån nu? Ja, där är han. Hur många är det ens? Jag visste det.
Snälla säg att jag får rustningar på den nu. Snälla, snälla, snälla. Kom igen. Yes! Vilka är inne på streamen? Okej, alltså jag går off. Jag kommer gå live sen.